För exakt 50 år sedan, 1 juli 1971, så togs det formella beslutet om att inrätta en teknisk högskola i Luleå. Även om en hel del arbete redan var genomfört innan beslutet, så var det fortfarande ganska mycket arbete kvar innan vi kände att vi var redo att öppna våra portar och välkomna våra nya studenter den 1 september. Det fanns ingen rektor på plats, men vi hade ju Rune Andersson som var den som hade fått ansvaret för att se till att en ny högskola skulle inrättas och också göra allt arbete som behövdes för att det skulle ske. Så hårt arbete, en entreprenöriell anda och kanske lite ovanliga och ibland kan man tänka kanske på den tiden beslut som gick att ta men som idag kanske hade varit svårt. Och det är väl någonting som vi får ta med oss när vi tittar på historien, att lite då och då så är det som vi hör folk säga, det här hade aldrig gått att göra idag. Och det är någonting som många som jag har pratat med om starten av högskolan har sagt till mig. Det hade aldrig gått att få det här på plats på 2 månader idag. Men som tur var så gick det väldigt bra att klara av det 1971. Men som sagt var, 1 september 1971 så kommer våra första 50 studenter på plats. Till det som då var en helt nybyggd campus här på Porsen. Men som sen skulle utvecklas till vårat huvudcampus. 1 av 4. Men också en väldigt viktig stadsdel för Luleå kommun. Ja, idag är det ju den 1 juli. Och det är ju exakt 50 år sedan nuvarande Luleå tekniska universitet startades. Men jag måste erkänna nu efter 50 år att vi tjuvstartade faktiskt, Elisabeth Jonsson och jag, som var de enda anställda i början, på ett kontor på Köpmangatan. Vi startade faktiskt den 1 april. Och sen kom ju mycket annan personal så småningom, men det var en otrolig tid och jag skulle så här 50 år efteråt vilja uppmärksamma speciellt Lars Nordström som då var den intellektuella fadden kan man väl säga till hela satsningen i Luleå. Det här med generell maskinutbildning för att höja kompetensen. Men också den här riksunika med geoteknologisatsningen. Alltså kraftigt medverkande till att skapa den här tekniska högskolan som det hette då och som nu heter Tekniskt universitet. Grattis på 50-årsdagen får jag säga. Regeringen beslöt 1971 att inrätta Luleå tekniska högskola. Jag var då utbildningsminister och därmed delaktig i det beslutet. Vi hade 2 motiv för att inrätta högskolan. För det första ville vi ge framförallt ungdomar som ville studera teknik på högsta nivå en möjlighet att göra det på akademisk nivå någorlunda nära sina bostäder och bostadsorter. Och det andra argumentet det var att vi skulle ge en injektion till Norrbotten och övre Norrland. Så de 2 argumenten var de viktigaste. Det fanns de som var tveksamma inom akademierna som ville att man istället skulle bygga ut de gamla universiteten i södra Sverige. Men i riksdagen så fanns en överväldigande majoritet för att vi skulle satsa på Luleå. Och nu 50 år senare så kan vi se att det blev mycket framgångsrik satsning. Just nu är ju det i övre Norrland en väldig framtidsoptimism när det gäller industriell modern utveckling. Och det gör att jag är väldigt glad att se utvecklingen för Luleå tekniska universitet. Och jag kan bara önska lycka för framtiden. Utvecklingen och allt vad som hände efter 1 juli. Ja, men det kommer vi att fortsätta att berätta om under vårt jubileum när vi nu fyller 50 år i år. Så att nästa stora händelse, ja, det kommer att vara den 9 september. Så ni får vänta till dess och se vad som kommer.